fan. Vi behöver ta ikapp. Det är det handlar om, spela som ett lag. Man kan inte spela som Johan och Pablo. Det är liksom det enmansshow där borta. Välkomna ska ni vara till första avsnittet här på YouTube. Vi är på Sankt Jörgens golfklubb idag och ska spela en scramble. Där det är jag och Pablo mot Pontus Simon. Yes. Mitt ordförord slut. Nej, men kanalen kommer gå ut på när vi spelar golfplik, så det ska vara jävligt kul. Jag hoppas ni kommer uppskatta det också lika mycket som vi gör. Vi är här idag i Göteborg, vi kommer spela på lite olika banor lite då och då, här och var, runt om i världen. Exakt. Jag är egentligen en paddelspelare. Simon heter jag. Pablo. Också paddelspelare slash tennisspelare, och nu detta året har vi mer och mer börjat spela golf, och det är därför vi står här. Och sen då såklart har vi Pontus, stor entreprenör. Det är det jag gör. Jag och Johan som inte är atleter, om man säger så. Nej, precis. Men jag spelar också paddel. Med det plusset, jag har det också i mig där. Annars lite sociala medier. Men vi är riktigt pepp på att dra ut idag. Ska vi dra våra handicap lite snabbt? Ja, ska vi göra det? Ja, jag har 19. Och i och med att han har 19 så får jag äran att spela med honom då jag har 7. 12,8 här. 13,8. Så det innebär att vi kör alltså en ren scratch utan något extra handicap. Så varje slag som gäller. Och vi måste hålla ut. Ja. Ingen boll är klar. Nej, den nej. Ska i hål. Inga gimmis. Nej, inga gimmis. Inga gimmis. Nej, hör du det? Nej. Kort och gott. Tycker vi kör igång det här. Ja. Vi kör, va? Ni är med. Vi kör. Ja, så okej, det är dags att lotta nu då. Ja, så vilka som börjar då. Ja, vi börjar. Ni som skott ska stå. Vi börjar. Ska se hur långt det är. Vi är motvinna. 147. Jag ska smaska 147 motvin. Kommer ju aldrig säga vad han har klubbat till oss. Det är skönt att vi inte börjar. Ja, det är faktiskt sant. Kör vi Malle eller? Första. Men den gäller här nu, den får man inte ta med. Nej, sånt där. Den gäller här. Utan nu, vi kör bara den här, vi kör den. Kom igen Johan. Oj. Out eller? Men du, det slutade blåsa där. Är det out eller? Jag skulle ni ta en annan klubba. Vad är det för klubba? Skönt med vanliga. Vi går väl någon in på. Så pass schyssta är vi idag då. Ja, men ja, ja. Vänta bara till hål 14, då är ja, då man inte lika sugen på det. Ja, jag försöker väl slå en liten lugn sexa här. I och med att det är så sjukt mycket motvind. Försöker träffa grin och sätta press på gubbarna. Vi får se. Nej, vad dåligt slag! Bra längd. Ja, men det är dåligt slag. Ja, men den där... Vi har malligan, vi har malligan. Men tar ni dem nu eller? Ja. En av oss måste. Vi måste. Jo, men det är bara nu vi får ta dem. Det blåser extremt mycket på Pontus. Det är bra. Men sitt då! Sitt! Ja, det är bra där. Sjuk vind alltså. Bra slag. Sjuk vind. Alltså 8 då. Fan vad det blåser alltså. Ja, det är sjukt. Vi kan köra på min summa, va? Ja. Fick man bra träffa på orangen. Oj, jävlar. Ja, det är nästan. Nej, men det är bara skog där. Du, det är press nu på det här slaget. Åh, vilken start. Det är smallig handboll där. Extremt fort. Den går mot pinnen. Nej. Åh, Harry! Åh, Harry! Den är så sjuk! Jag träffar pinnen! Den är så sjuk! Vad är det för slag? Den är så sjuk!
jävla nöjd med de här lagen alltså. Det är så bra. Jag har inte blivit en äkta. Bra, Pablo! Det är inte äglat, va? Som en idiot. Nej, ingen mulja. Jo. Men det är ju samma sätt. Hej! Ja, exakt. Så går det dit igen alltså. Det är lugnt, Simon. Vi kör på min. Ja, vi tar det. Har vi birding klar eller? Vad i helvete? Vilket slag här slår. Riktigt sjukt. Så jag bara ser om jag kan hitta min boll. Jag har redan slått bort en. God start alltså. Riktigt god start. Fri. Jag tror bara fel, men den kommer inte så jävla mycket. Ja, det är fint, Pontus. Bra putt. Fint. Vad är det för Ferrari putt du har med dig? Vad är det? Ny putt? Ja, donar. Mycket fint. Är det du, Rory? Rory. Den är lite för kort för dig, tror jag. Så ja! Bra! Woo! Bra, Gubben. Birdie! Morsar regnet. Direkt. Okej, Pablo. Kom igen, Gubben. Håll. Det måste vara nära håll. Jag tappar håll. Ja, vi ska gå igenom lite regler här. Nej, jag... om du slår mot en människa, en levande människa, så ska jag få. Kameramannen är en av oss också, så ja, det får vi inte glömma. Han är team member. Ja, till meningen. Ja, jag tappar bollbanan. Nej, men det är ner vid honom. Det är ner vid honom. Ja, bra att ni skrek. Jag tog inte bollen landade. Nej, välkommen till kanalen. Vad håller ska jag säga? Alltså, den ligger inte jättebra där. Det ligger inte bra? Nej. Alltså, ligger man lite mot den vänstra bunken så öppnar vi upp. Ska jag slå lite? Kör igen. Klockren! Ja, mycket höger. Eller? Nej. Mycket höger. Bredvid vid hand. Kör du sin. Det litar på mig. Ja. Bra, Simon. Ja, den är jättefin. Den har vi. Den är jättefin. Gott! Ligger typ. Ja. Med min boll där. Med min jämfem. Vad hade du? Drive. Stabilt. Kör på en tus. Ja, bra. Det är bra! I bunken. Nej, det är cool. Det är så jävla vind igen, Pablo. Mycket bra. Sorry. Fan vad det var. Jag tappade bollbanan. This guy. Det var inget personligt alltså. Hjälp! Tempo nu! Alltid Johan alltså. Alltid. Byter genar också. Ja, slå en åtta. Då kan vi se lite hur den går. Ja. Lite längre. Jag tror den är bra. Jag tror den är jättefint. Känns bra. Jag vet fan inte så långt jag har, men jag tror jag går en järnsju här. Lite motvind, men vi testar. Ska jag gå för det? Ja, får du upp den där över träden eller? Ja, men vi har ingenting att förlora nu. Inget att förlora, bara vinna. Det är perfekt. Oj, vad gott går det där, va? Riktigt bra. Jag tror den är jättebra. Jag skulle gått lite mer högre här. Min är bra, men jag tror din är bättre. Cool. Låt dem slå nu bara. Nu vet vi, det är bara två fortfarande. Kommer den lite vänster så är det också fint. Vet du det eller? Vadå? Om det är klubblängd eller om det är skåkort man får lägga. Du. Ett skåkort tror jag. Det är ett skåkort. Ja, så lägg din typ här. Alltså, men det är ett jävla långt skåkort såklart. Men så här är ett skåkort typ. Va? Ja. Det är sådär långt alltså. Det är sånt riktigt skåkort. Ja, du vecklar ut det så här. Ja, exakt. Ah, de läser. Ja, men då står jag här i så fall då. Så gott att det redan börjar gå för det. Jättebra slag! Den kan ligga bra där. Jättebra! Den kan ligga bra där. Då kan du gå för det ännu mer höger kanske. Hutt då. Nej, för mycket vänster. Den kan vara för lång. Vi kanske tar min. Vi kör bara! Yes, 103 meter. Jo, men min boll menar jag. Får jag ändra den lite? Nej. Du, bara en boll. Liknande slag bara, Johan, så är det lugnt. Pontus. Nu håller du trupp där. Har du ens splittat någon gång? Splittat det. Kom igen, Gubben. Ja. Jättebra. Det ser fin ut. Ner! Tip! Är på grimma? Ja, han gör det så bra.
Det händer bara en gång om året att han Johan slår sån här bra slag. Han får njuta av det här. Fan. Nej, toppar den. Ner, ner. Den kan få en bra sutt där. Upp, upp. Du, det kanske inte alls är så dumt. Va? Vilken tur. Jag tror att båda ligger här uppe och gottar oss. Vilken tur vi har. Va? Nej, sorry gubbar. Sorry gubbar. Förlåt. Börja inte be om ursäkt nu. Jag tror att, alltså, just Simon. Kan vi få han nu lite balans? Tror jag vi vinner några slag. Går det ner, det kommer flagga. Och sen kommer okay. Sista här. Ja. Så greenen är så här. Så. Har den ner, ja. Stanna, stanna, stanna. På bite då. På bite. Den är lång. Den är lång. Så kör du halvsving, eller? Ja, på tryck lite för hårt. Kör, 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 kör. Snälla, kör. Åh, oh, den är så bra. Den är så bra. Den är så bra igen. Den är perfekt. Oj, touch, gubben, touch. No, no. Se till dig. Håll inte på sådär. Så, gubben. Nu kör vi. Men iskallar nu när vi puttar. Ja. Jag har en ny putte med dagen till ära. Det är sant. Oj. Jag kan säga, green är inte min starka sida. Heller. Nej, jo då. Vi har ju inte briljerat för de här senaste åren. Hålla på alltså! Den följer lite i slutet. Får man bli glad när någon missar golf? Får man bli glad? Får man bli glad? Det är ju egentligen man har sport, men... Right, nu är vi här, hål 3. Vi har cirka 330 meter till flagg. Dogleg vänster, motvind. Jag känner driver såklart. Så att jag försöker väl slå... Ja, alltså, i bunkern här. Gå för det är bra om vi tar mitt utslag här nu. Ja, så att det blir någon jävla grej. Ja, vi tar min. Får eller? Får! Får! Men vad fan? Träffar du på bilen eller? Du träffar bilen. Nej. Jo, du träffar bilen. Men det var fan inte långt ifrån va? Fråga om han lever. Lever han? Jag lever. Jag lever. Då har vi alltså två utslag där. Ett här. Hur har ni? Bra vet. Vi har 1-1 fram till nu. Vi har ett slag kvar. Jag går över bunken. Kör. Våg. Jättebra. Mer vänster. Ja, den är bra. Stopp, stopp. Ja, bra gubbar. Lever du? Var det nära eller? Är det var inte det. Nej, alltså det landade över. Ja, den ligger där. Den ligger där nere. Ja, okej, okej. Det är också stenkål, gubbar. Vi valde då min partners boll. Pontus, det är friare och finare insikt till flaggan. Även om jag låg på fairway där, så känns den bättre. 140 meter. Mm. Vill du börja eller ska jag börja? Jag kan börja. Mm. Gå höger. Till höger kant. Stanna. Sitt. För ett bra slag. Åh ja. Oh, nej. Nej. Det är lugnt. Och jag duffar den. Det är lugnt. Tur att jag har en bra partner som fick en bra träff. Mån! Vi är med! Fan alltså! Jag har en 8, tänker jag. Jag slår nog en pitch. Så försök att slå, i och med att det kan komma ut ganska...
Alltså att du inte får så mycket klubba på bollen. Nej men lite ruff. Jag tänker bara en jättelugn åtta. Jag tänker att jag kör här. Lite på dig. Lite på dig själv nu. Kom. Ja. Den ser fin ut. Ner. Ner. Sitt. Ja då. Vilket drömslag du slår. Eller? Ja, den är okej. Okay. Jag är nöjd med den. Den är bra. Vad slog du? Just det, så måste pegga ut. Ja, vi kör här. Klipp bort det. Lägg dig. Nej. Nej, skoja. Rulla, rulla, rulla. Jo, perfekt. Perfekt. Svinbra. Det är inget. Det är också bra. Nej, lite god. Fan, vad det dog ju. Jag tror att det skulle gå där. Men, jag fick lite mycket bite där. Alltså, toucha den så att den går förbi. Kör, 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 kör. Lite hårdare, lite mer till vänster. Ja, den är lika dålig! Jaha, puttetävling är back. Jag har inte börjat putta än. Har du inte? Ja, Even Steven. Even Steven. Var lite sidigare. Var det du som slog hit, Johan? Ha? Slog du? Toppar du eller vad händer? Lugn liten fin åtta så bara smäcker upp den. Okej, hål 4. 300, nej du måste vara 240. Ja, 240 var par 3. Par 4. Even so far, jämnt skägg. Ja, och så lika matcher. Ja, jag får slå igen 5 igen. Vad är din lägsta klubba? Vad har du? 5. 5. Ja, slå den ordentligt. Och sen får jag försöka gå lite för det med driven. Vi får se. Du driver. Det blåser ganska. Nej, det är på 4. Är det på 4? Ja, det är en kort på 4. Det är därför. Bra koll. Det är okay. Min partner det gubbar. Men i alla fall, vi ska försöka nå så långt vi kan eller ja, sätta oss i så bra plats som möjligt och se vad de andra gör. De andra börjar. Åh jävlar, den är bra. Håll bunke bara. Eller, oj, den är över. Oj, oj wow. Vad bra Simon. Nej, bra Simon. Ja, jag går driver då. Jättebra. Jag springer fram. Jag får berömma Pablo och Johan. Vem du? Och bra slag, bra slag. Men egentligen menar de inte det. Det här är på blodigaste allvar. Oj, oj, oj. Far! Det är ingen där. Nej. Eller det är, jag tror det är en gågata där. Det är lite sent att säga det nu. Det måste vara mer. Den tar vi. Den är jag nöjd med. Spikrock. Inte varje dag. Yes, 2 utslag var från vår sida då. Jag har fått höra att jag ser ut som en gubbe när jag står och... Vad har du? Jag kan inte hålla den stil. Kan inte du stå lite närmare och filma med det? Jag ser faktiskt ut... Det var som du sa i Stockholm sist. När jag skulle gå ner på någon trappa. Bara fan, det är den jävla gubben som kommer här. Jag har hört att jag ser likadan ut här. Vi har 33 meter. 33? Fan, jag tror jag tar en 58. Tänk på att det rullar på sjukt bra på green. Ja, men jag tänker, kan jag få en studs någonstans innan greenkant? Nästan 2 studs innan. 2 studs innan till och med. Ja, vet jag. Come on, man. Ja, vi kör. Åh, oh, jävlar. Bra, Johan. Det rullar på där. Åh, oh, vilken dålig studs vi får. Nej, vad dåligt. Sorry. Nej, fan. Vi sänker den här putten nu. Kom igen nu. Eller? Ajajaj. Vi måste steppa upp lite känner jag. Nej. Det är dåligt. Par 4. Jag drivade inte green här, vilket var rätt sjukt. Så nu är det faktiskt igelchans här. Men det är en väldigt, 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 väldigt svår putt. Snabba greener. Och vi har en kulle. Den kommer bryta höger och så är det nedförsbacke hela vägen. Så det blir en svår putt här. Se vad vi kan göra. Nej, jag tycker du ska gå för det.
Jo. Gå för det. Rätt på så kommer den ju gå höger, eller? Men det håller du för mycket vänster? Nej. Då går den ju åt helvete alltså. Eller så håller du rakt hopp. Rulla. Lite lör. Rulla. Nu ska du rulla mer på nedförsbacka alltså. Röda linjen på bollen. Ja. Ja, den är rätt linje, lite hårdare bara. Jättebra putt. Putta i den så har vi i alla fall. Det är bättre att markera. Den här kan inte bara göra. Den är inte klar. Sådär. Nej, men flytta den så den kanske träffar. Jag kanske träffar den. Det kommer månen. Månputten. Blev ingen igel tyvärr. Men nu är det birdie putt. Ja, vänta. Men birdie kommer. Hoppas vi. Ska du eller jag börja? Alltså. Från igelputt till parputt. Är det en 4 meters putt? Det är lätt att det blir nerver och så. Det är inget konstigt på oss. Pontus är inte känt på nerverna här. Yes! Jag vågar inte kolla. Jag vågar inte kolla. Jag bara väntade på ljudet. Den har varit med sen 93. My god. Du, jag var inte säker på den putten. Nej, jag pushade den jäveln alltså. Ja, det är gummi alltså. Låt mig aldrig putta sist, mannen. Det är såligt. Okej. Lika va? Ja. Nu är det dags. Den stora klubban. Slice-klubban. Ja, här har vi då en par femma. 460 meter. Där man slår in mot, flaggan står typ en ö. Där man slår in andra slaget, om man nu vågar det. Vi får se. Men det är ett tufft hål. Det är index 1. Så alltså banans svåraste hål. Så vi får se. Intressant. Simon börjar. Den är bra eller? Det är gone. Det är bilväggen. Du. Kom igen nu, skit i den. Vi har min. Vilket slundra i. Hoppas jag. Den är out. Den är jävligt out. Den är på bilvägen. Så ja! Det är så bra! Viktigt slag där. Nu kan jag gå för det. Fan vad bra slag. Den är så bra! Den är fantastiskt slag. Vet du vad bra det är? Den är sinnesfullt bra. Det är så bra, Pablo. Min gubbe. Så det är så bra lag, jag är så nöjd. Team. Jag älskar dig pappa. Får jag sagt det? Fan vilket bra slag. Ja, det är... Vi har ju ett vattenhinder här innan green, så att jag tänker om jag kan spela fram mig innan. Så vattnet? Börjar vi därifrån. Till vattnet var det hur långt? Till vattnet var det 180. Ja. Jättefint. Perfekt. Nå, någonting sånt. Det är perfekt. Kör. Jättebra. Gå för då. Jag går för. Kör bara. Kör! Den är på green. Den är på green. Den är uppe där. Vilket jävla slag! Ser du den eller? Den är bra! Ser du den? Nu är det fan kul att spela golf. Solen skiner också första gången i år. Den är bra! Älskar livet. Fan vad bra slag! Ska jag bara... Alltså 165-145 någonstans. Vill du gå för det först då? Ja, det kan jag. Det är lite medvind här också. 155-160. Gå på. Det gör vi. Jag är med. Bra då. Tack så hemskt mycket Johan. Jag tar mitt hjärta. Vad sa du? Jag menar det. Ja, nu är det bara gå.
Nej. Nu är det bara att gå för det. Stanna. Den där klipper vi. Det var det viktiga. Helvete, så vackert. Det är det som är bra med det här, att det är en lagsport nu. Lagtävling. Hål 6, vi har en par 3, 136 meter. Vi har bara en bunker i spel framför oss. Så att jag slutar med en pitch och tänker limma den här. Kom igen nu. Viktigt slag här. Oh, den ser fin ut! Den är bra. Nej. Nej, den är fan rätt på plattan alltså. Kör! Oj. Lite kort. Nej, vad dåligt slag! Jag studsar upp och över. Kolla! Vad sjukt alltså. Vad sjukt alltså. Ja, det ligger bakom Johan. Vi börjar med trickshots och grejer nu. Oh, Pablo, du är så fin. Nej men. Ja, vi är team! Vi är den bjuder team. Vi på. Kom on. Så där kan man göra. Var det här din hemmabana, Johan, eller? Du, lite fan för Rosa. Jag är uppvuxen här, faktiskt. På... Sankt Jörgen. Jajamän. Backa här en pitch härifrån. Kommer inte ihåg oss. Nej. Nej, det var bara snabbt när vi spelade för att du skulle ha liksom lite högre rank när vi gick där. Jajamän, hos. Ja. Det är bra. Kör! Kommer in. Kör! Kort. Nej då. Kort. Gå! Flyg! Flyg! Det är kort. Ja, tyckte jag träffade den jävligt gött. Det var fel klubba. Ja, fel klubba. Vi tar min boll. Vilket betyder att vi har jämnt fördelning i utslagen. Jag har 3, Pablo har 3. Perfekt. Ja, jag kan köra om jag ligger i vägen för det. Men det är bra på att du stannar då. Stanna. Nej, vad löst. Lite så. Om man ska chippa eller putta här, det här man brukar tappa slag när man är så där halvdålig som vi är. Jag har den för par. Simon! Ge mig den! Det är så jävla bra! Och Simon! Vilket lir! Så, nu kör vi. Nu har vi taktiken här nu. Pontus ska alltid börja putta. Så ser vi om jag behöver putta. Förhoppningsvis så behöver jag inte putta så ofta. Men annars så sänker jag den. Hur känns det att bli carried, Johan? Du, vi har tre utslag var och jag har faktiskt haft... Det blir tungt eller? Det blir tungt att bära dig! Jag skojar! Du hänger på den hetsen. Det här är helt sjukt. Han bakar på den. Ja,
Ja, par fyra hål. 350 meter ungefär. Dogleg höger. Jag kommer att slå den här precis som vanligt, slå rakt, för då går jag höger. Så att jag nyttjar min slice här i den mån igår. Kör vi. Perfekt punkt. Ja, den är fin. Oj, den är riktigt det bra faktiskt. Det är min partner alltså. Här. Oj. Den är jättebra. Det var ingen slice idag. Det trodde jag fast var det. Jo. Inte när det ligger under så här, när man måste leverera. Nej, då är du fan känd för det gummi alltså. Jag slår rakt. Jag slår rakt. Ja, då kan vi se vilket vilken boll som jag slår. Okej. Tröttar att ta hand. Jag slår rakt, säger han. Jättebra. Ja, det är rakt. Det är rakt och fint i det här slaget. Bam, ut i skogen. Precis som du sa, va? Rakt. Vi sikar sönder dig ju. Bra slag ändå. Det var bra slag faktiskt. Det var bra. Vi är med där, Simon. Varför säger vi att det är bra när det var nej, men det är ett bra slag. Han är ju där. Han är där. Jag kan gå för green då. 3-35. Nu ska vi se på något bra slag allihop. Ja, men det, kolla här nu. Man spelar med järnpojkar och lära sig det. Drömslag. Fan vad bra du slår den. Ja, vad fan har hänt? Det är en ny kille där. Du är gymmat ut senast eller? Det är så bra. Igen tidigare. Nej, det är den jag håller med. Ja, det är allt möjligt. Han spelar ju fan en tävling om dagen igår. Ja, det är Forsgården och det är Gullbringa och det är Hills och det är Chalmers. Hittills. Det är nu det vänder. Nej, kom igen nu. Den här har du, Pablo. Oj, den är så jävla skog. Ja, det där var som en fan kör åt skogen. Nej, vi kör min. Då har vi alltså... Hur många utslag har vi här nu då, så vi kan få det? Det är ditt fjärde nu. Mitt fjärde, ja. Pablo 3. Kunde man inte tro när jag började slå två åt helvete första hållet. Tänker... Jag har en pitch. Tänk på att det är lite uppför. Det är alltså... Jo, men den här... Jag ska stå här och säga, den här limmar jag. men 120 pitch, jo men det gör jag. Tror på mig själv, såklart. Man har ändå 19 handikapp från anledning. Ni får vara med där. Nej, är den så kort? Kör! Oj. Det var inte ens full sving. Det var jättekonstigt. Ja, jag slår en 50 grader. Försöker nu upp här. Egentligen bara landar den på green. Ja. Skärpning nu. Johan ligger i bunken. Let's go. Ja, den är bra. Nej, den är också kort. Det är inte sant. Sorry. Vad dåliga slag! Lite korta båda två där. Kanske ska ha en annan klubba. Men, golf. Det här är golf. Här står vi ju neråt, vet du. Står i en backe och slår här. Jag har gjort 4 utslag och Simon har gjort 3. Det stämmer, va? Ja, det stämmer. Let's go. 80 meter. Medvind, ja. Uppåt. Nu är det läge. Drömläge. Stid! Ungefär så. Nej, gick långt av. Pontus, alltså sponsrad av gummi.se. Dina däck på nät. Jävlar, vad tjockt det blev. Kör. Oh, den är så viktig. Det är så gött att ha på. Det där är ingen jävla gummiarm på den alltså. Det är därför min partner börjar för lite fuktig. Kommer jag in och rätta till om det behövs. Vamos Pontus! Det är så jävla gött. Ja, fan. Det är så viktigt att ha dig med. Alltså, båda bara... två. Ibland fuckar jag upp. Men det är det jag tror det är stabilt alltså. Det har oftast gått bra när du slår första slaget och jag slår andra slaget. Ja. Jag vet inte varför. Nej, men det sitter bara. Vi kör på det. Häng med. Faktiskt. Det har du fan rätt i. Det är ju då en omvänd taktik att Pablo börjar och chippa och så kommer jag efter. Så att, ja, vi blev lite kortare där. Men det gör inget. Vi ordnar upp det här, vi räddar den här. De tre puttar ändå. Oj. Den är jättebra, sitt! Det är bra Johan. Bra Johan. Som tur är så leder vi med ett. Så att det här hålet gör faktiskt inte så mycket.
Nej. Okay. Den ryggsäcken ni snackade om innan. Vad sa du? Vems utslag spelar vi på? Jaha, du menar så dig, ja. Ah, ja. Ja, ah, okej. Okay. Ah. Han lever nu. Jag flyttar här. Ah, fan vad nöjd med. Kör. Oh! Det är bra. Bra putt. Det är en bra putt. Oj! En mer! Vänta, vad hände där? Jo, nej, tillbaka, vi måste kolla i kameran vart den låg. Den låg där. Jag vet inte hur jag kan missa. Låt pappa sänka. Låg den där? Låt pappa sänka. Det är ingen markeringsplikt. Den här är för dubbelgubbar. Jag vill putta ni då. Nej, jag står redan. Kör. Men det kanske inte gör något. Kör! Det gör inget, vi sätter den då. Det är lite lätt att tappa och sätta ju. Ja, bra. Det var ingen boost, Simon, va? Ah. Alltså det här med att läsa puttar. Så att ni gör så? Nej, vi lägger en sida. Man lägger en linje. Ja, exakt. Ja, men vi alla markerar olika, va? Vissa markerar inte överhuvudtaget. När kom den? Ni snackar markering. Ja, ni ska inte snacka det här hålet. Ja, det är helt sjukt att ni själva går in på det. Det är sant. Ja, kolla vad lätt han gjorde den, såg du det? Var det du som gjorde det här en sån? Ja, lika då. Jag ska inte ljuga, men när du missar den, att jag blev skakig. Då fattar du vilka fucking dåliga nerver jag har. Den putten är 20 cm och jag är så jävla... Jag är så gummi på den när han missar den. Jag tänkte, nu skiter det sig. Hål 8, 129 meter. Stark. Det där var inget bra slag alltså. Från någon av oss. Johan var bäst. Men ändå inte tillräckligt bra. Vi har precis en liten paus här. Vi har käkat korv och lite kaffe. Så att vi tappar nog lite fokus. Rulla av. Även dåliga slag. Alltså, rulla av. Rulla av? Ja. Åh, herregud. Skämtar du? Åh, jävlar! Var det långt från hål eller? Mm. Så nära. Mm. Fan! Gäller att sätta putten nu då. Skott, nu stör jag. Men då måste du ha markera det. Ja, markera det Simon! Rulla. Oj, vad den rullar på det här. Lite vänster. 58 grader. Men han levererar snart, vi har precis käkat, han är lite mätt. Jag har en grej till honom som ni kommer få se i bilen till nästa hål. Så kommer få, han kommer ge honom ny energi. Åh, vad mesigt! Puttar som en jävla gub. Så jävla treårig. Det är så tragiskt. Den är lång nu gubbar, den är riktigt lång nu. Bra Pontus! Mån! Bra spelat hålet. Spelar vi hålet då? Svårt att spela golf idag. Mycket vind, tuffa förhållanden faktiskt, får vi ändå nämna. Men det är kul.
så går vi vidare till nionde hålet. Jag har en liten grej till Johan här. Han behöver få upp sin energi. Vi har spelat så där. Jag behöver honom nu, sista nio. Häng med. Jag har nämligen fått veta att han älskar nötter. Johan! Johan! Kom här! Det var någon som viskade mig i mitt öra att du älskar nötmix. Mm. Så här har du. Till sista nio. Nej. Jag behöver dig nu, gubben. Jag behöver energi. Du behöver mig mer än någonsin nu. Det ska du få. Nu får du fan steppa upp. Wow. Alltså. Kom igen nu. Steppa upp. Kom jag igen nu. Fan helt okej. Sänk en sån där nu så kör vi. Ja. Kom igen. Fan vad för helvete. Jag alltså. Se om puttningen blir bättre. Vad tror vi, gubben? Tack, Pablo. Mm. Det där är så fint. Det där är för fan kärlek. Det där är fan kärlek. Ha? Det är lilla extra. Stanna på Circle K. Köper nötter på 205. Kan du swisha mig sen för nötter? All right. Då är vi här. Hål 9. Vi har 445 meter. Par 5. Index 9. Så att ganska tufft hål. Vi ska gå före, va? Ja. Birdie i alla fall. Det var länge sedan vi slår en birdie. Vi har bara slått en idag, va? Ni två. Vi har slått en birdie bara. Så att det är dags att steppa upp här nu. Sista hålet här. Och det står lika. Den som jag började här tar nog hem första nio, tror jag. Ja. Eller exakt. Då kan vi säga. Det är ju sista hålet för matchen också. Eller för... Hur mycket psyk är den här kaffefläcken? Ja, men jag skulle säga att det är... Jag säger att det är sambo kommer inte bli förvånad. Nej, Johan, inte en till. Yes, Simon! Oj, jävlar vad bra. Helvete! Det är gott att sikta på kameran, man är bara hela tiden. Då vet man att man ligger med. Johan åker in kaffe, tror jag, eller är den på? Nu steppar vi upp. Okej. Kom igen, Johan. Igen fem, håll fem. Hål 5 av 445, tänker järn 5. Och så slicer du dit den. Ja, du tänker så, ja. Är du med? Ja, jag jobbar den slicen där. Det är gott att de surrar som man till plus 3. Lägg dig där. Jag är glad om du är med i spelet. Jag ska sätta ner min putt. Hur dör det vår kameraman? Den är bra, eller? Den är lång. Är det bunker, Pablo? Gå fairway, gubbar. Förmodligen så har vi fem utslag, fyra utslag. Eller? Nej, jag svär. Nej. Den är på ruffen. Nej. Kan vi slå vår? Jag lovar dig. Ja, fem. Det var det jag sa, Johan. Hemma studs. Det är liksom jobba slicen sista där. Ja, men det är en på nio, Pontus. Gott tidigt. Vad sa vi? Jag sa att den Pablos boll skulle ligga i ruffen. Var ligger Pablos boll? Den ligger magiskt. 50 spänn till Patti. Här ligger vi bra. 50 spänn, visst jag 50 spänn nu. Hej. 190 meter slår kanske ungefär. En sexa. Men lite ruff, sjua. Men... Nej, sexa. Hellre en sexa. Men jag menar... Hellre vara lite lång än att du hamnar i bunken, typ. Men framför bunkrarna, inte det... Nej, fan, vi ska gå för det är på femma här nu. Jaha. Nu ska vi på game. Ja, jag ber om ursäkt. Jag vill ha ett par. Nej, men absolut. Okej, okay, så lite medvind. Jag vet inte varför jag har så dålig känsla just nu. Benne, nu kör vi. Pontus. Kolla hur jag träffar den. Ja. Oj, vilket bra slag. Ner. Och där rullar. Ja, den är bra. Den blir bra. Tar vi. Ska jag testa spoon eller? Det går för långt då. Risken är... Jag tar en sex. Kommer det bunken? Ja. Men Ged, jag är inte så jävla trygg med femman. Okej, det är därför. Det är därför. Ja, okej. Men jag tänker... Jo, vad fan, jag har inget att förlora. Nej, det är det jag tänker. Men när och... Tänk bara att du är en sexroll i.
Slår den precis som en wedge liksom. Samma hastighet. Tänk att det är en wedge dolle som femman. Då smackar du på den bara. Det låter så bra. Jo, okay. Ja, kör. Ja. Våga. Har vi femman då? Den är lång. Ja, den är lång. Ska du ta ut sexan? Nien! 600 meter! Nej, jag kan, nej, jag slår sexan. Sjua är jag bunker alltså. Sexan då. Ah, pusha den. Den ska vara rak. Den är fin. Ja, vi är ingenting. Vi är med. Vi är där på två i alla fall. Ni är neråt. Han är inte lätt alltså. Jag var lite hård. Den är bättre. Det är så nära. Den är så bra dock. Fan vad sjukt. Oj, jag såg det framför mig. Den skulle glida in. Skojar du med mig eller? Plötsligt händer det. Vi har inte slagit den på Simon. Har ni inte slagit den? Nej. Vi väntar på er. Ska vi sprida den då? Ja, sprida den. Eller? Ska vi markera ifall om det blir... Ja, i och för sig Simon börjar markera den. Där sitter den. Ja, birdie. Mån. Nu kör vi nu. Jag känner att jag har en bra känsla av att det är ny, den riktiga golfen kommer kicka igång här. Ja. Sista ny är heta alltså. Det... Jag lärde skylla på något ju, men jag hade en lång resdag i natt igår. Ja. Var hemma sent i natt, uppe tidigt idag. För att ta oss hit i Göteborg. Ja. Jag behöver vakna till liv. Ja, det är bra. Lite kaffe. Det är det det har handlat om. Ja. Kaffe och korven. Ja, kaffe och korven. Det är det här man gillar med golf alltså. Den här golfkulturen. Gå några hål, ta en fika. Mm. Korven är jätteviktig, den är obligatorisk alltid. Gött sällskap. Korven får aldrig vara slut på golfklubben. Nej. Då blir man besviken. Ja. Helst grillad. Ja. Ost och bacon. Jag gillar vanlig. Nu är det gött. Vänta. Hallå grabbar! Ska ni slå idag eller vad? Ja. Superviktigt slag här nu. De fick birdie så vi behöver få i denna direkt i kopp för att vinna första nio. Häng med på detta. Jag tänker mig att så här monster chimney här. Och sätter den och tystar hela jävla Sankt Jörgen. Lite hårdare så det, den är inte dum. Vi har denna. Johan har tagit över kaptensbindeln i det laget nu tycker jag. Ryggsäcken börjar lätta lite. Ja, lite. Johan börjar steppa upp va? Ryggsäck. Det har aldrig funnits någon menar du? Nej. Det var en resväska. 23 kilos. De här stora jävlarna. Vi talar för övervikt va? Nu är det en sån här mellanstor tuleväska. Åh, ska du börja? Eller vill du? Nej, börja. Nej, ja. Alltså. Börja. Om du börjar och missar och det hänger på mig. På en putt. Jag markerar inte. Jag har inga nerver. Ja, okej. Okay. Jag vill inte putta sist. Det här är rakt på. Så, och så lite tempo bara. Come on! Så ja! Det är så viktigt! Vi delar. På. Jämnt skägg. Come on! Vi delar alltså första nio. Så... Va? Så det är större glappkäft. Får man leta efter Pontus här. Jävla jag vet inte vad han håller på med. Nej men fan vad kul. Nu är det game dags. Matchen fortsätter. Ni är kvar. Får man ge några bonuspoäng om man gör desto liksom, snyggare hål och så? Alltså vi gjorde ändå ett bättre hål. Nej, ingen kommentar på dem. Jag behöver ta i kapp. Ja då! Let's go baby! Vi måste gå för det nu. Oh, fan vad bra han är!